Jag heter Ella. Jag är 17, fyller 18 och kommer från Stockholm. Vem vet inte du, vem vet inte jag. Jag bor tillsammans med min pappa. Vill du ha bokpannan till det här eller ska vi ta den här nya? Bokpannan. Min mamma. Hallå. Min lillebror. Hallå gubben. Och vår lilla hund. Mormor, det är mat snart. Hej. Familjen betyder väldigt, väldigt mycket för mig. Det låter lite klyschigt, men vi brukar säga att vi är lite mer som en flock än en familj. Behöver du hjälp? Vi är så alltid med varandra. Gud vad gott. Och jag är hellre hemma en helg och sitter och kollar film med familjen och myser och spelar kort än att vara ute. Liksom, man har en familj och jag älskar den. Working 9 to 5, what a way to make a living. Det har alltid varit musik runt omkring oss. Både min farfar, farmor var jazzmusiker och pappa artist. Och jag kan inte tänka mig att ha det på något annat sätt. I can't walk out because I love. Jag är Ellas pappa. Jag heter Andreas Jonsson och är musiker och artist sedan sjukt många år tillbaka. Hon var väl typ 2 veckor gammal när vi åkte på första turnén. Helt plötsligt går man på en tågstation med gitarren i ena handen och en bilbarnstol med barn i andra. Liksom. Så hon kastades ju in i vårat liv på det sättet. Sen dess så är det det absolut bästa jag vet. Det finns inget ställe jag sover så bra på som i en turnébuss. Så här kan det gå till på en turné. Jag har fått otroligt mycket om hur livet är som artist och hur det är bakom scen. Men det hjälper ju inte ett dugg när det kommer till min scenskräck och mitt självförtroende. Att ha för höga krav på sig själv kan vara väldigt skadligt i längden. Och framförallt så har det gått ut över musiken. Du om någon vet ju hur scenskräck jag har och hur rädd jag är och hur mycket jag bryr mig. Ja, men hennes scenskräck, hon måste ju dra det plåstret också någon gång om hon vill stå där framför en publik eller framför en jury i det här fallet. Allting du tar åt den av nu kommer du ha en jäkla massa nytta av senare. Älskar dig. Det kommer gå bra. Jag tror Idol kan vara en väg att övervinna den där grejen liksom. Och det är väl den resan som börjar nu. Tja! Hej! Hej! Ella. Hej Ella. Här heter jag. Trevligt. Välkommen. Tack. Åh, oh, herregud. Hur mår vi? Lite skakig sådär. Okej. Okay. Men annars bra. Mycket nerver då? Ja, det kan man säga. Väldigt, väldigt, väldigt nervös. Skala 1 till 10? Jag tror inte den skalan räcker. Mm. Lite högre än 10, skulle jag säga. En 10. Men det känns... Kommer du klara av det? Ja. När scenskräcken slår till så... Det första tecknet brukar vara att mina ben börjar skaka. Och det känns som att jag inte kan stå upp. Och sen så börjar det bli svårt att andas. Och mitt hjärta börjar slå lite som att man har sprungit ett maraton. Det byggs på, byggs på, byggs på. Det är lite som att få en panikångestattack. Nu är dörrarna stängda. De ska vi öppna, hörru. Åh, herregud. För att min kropp börjar skaka. Man kan inte kontrollera vad man säger, hur man låter, hur man rör sig, hur man tänker. Då stänger jag dörren igen. Och man börjar bara skaka ännu mer. Desto mer man försöker, desto svårare är det. Det är bara att liksom, hela kroppen stängs av. Men jag kommer inte låta min scenskräck stå i vägen för att jag ska få göra det jag älskar mest av allt. Och det är musiken. Åh, oh, gud. Det är jättetorg i munnen. Det är okej. Okej. Men berätta, vad ska du sjunga för oss? Jag ska sjunga Billie Jean med Michael Jackson. Fast en lite lugnare version. Oh. Mer som The Civil Wars, fast ja, fortfarande med det. Gud. Din egna version, det tycker vi är toppen. Oh, det är du redo? Då är jag. Okej. Vi kör den. Men vet du, ta bara, vänd dig om, ta en sekund, gå in i rollen och bara kom ihåg vem du är, varför du är här idag och sen kör du bara.
You got this. Okay. There we go, girl. Mm-hmm. Ja. Okay. Mm-hmm. Du får köra det. She was more like a beauty queen from a movie scene. Say don't mind me, but do you mean I am the one who'll dance on the floor in the round? She told me her name was Billie Jean, and she caused the scene. Then every head turned with eyes that dreamed of being the one who'll dance on the floor in the round. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. And mother always told me, Fortsätt. And mother always told me, be careful who you love. Be careful what you do, for a lie becomes the truth. That Billie Jean is not my lover. She's just the girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. She says I am the one, but the kid is not my son. Åh, okej. Nu vill jag ner och dö. Nej, Ella, vänd om. Ella, upp. Ja. Okej. Okay. Ja. Alltså, det känns ju att, som att du är osäker. Jag vet inte om det är låten eller om det är för att du står här. Det är för att jag står här. Ja, jag förstår det. Och, men, vi märker att du kan ju sjunga liksom när du tar i och anstränger dig och liksom ger dig an det. Det är bara att jag undrar om det här var rätt låt för det här tillfället för dig. Hör, det känns som att du får lite panik nu. Kom. Ja. Nej, det är okej. Det är okej. Hör. Det känns som att du får lite panik. Det är skitstort när det kom. Jag hatar. Nej, men jag vet. Det är långt. Vet du hur många gånger som jag har sjungit falskt? Och så här, det var ett helt år där jag inte kunde sjunga falsett. För jag hade bara fått så här mental grej att jag inte kunde sjunga falsett. Det hände oss alla. Sån dag där det är bara, åker iväg. Eller det kan du ha säkert hört från andra också. Men alltså, till och med de största artisterna gör bort sig. Det är viktigt att bara fortsätta och köra igenom det. Och du gjorde ju det, du sjöng klart låten och liksom, det jag tänker, det är att just i det här formatet, för att det den här chansen, så kanske du borde tagit en låt som du var mycket mer bekväm med. Det du ska ta med dig, det är att man märker att du har en fin ton. Alltså den finns ju där. Alltså jag tror inte problemet är låten, överhuvudtaget. Nej. Jag tror problemet är ditt självförtroende. Du tittar inte på oss en enda gång. Och om jag skulle kunna ge dig någonting, så skulle det vara att du ska tro på dig själv. För du är svinduktig. Ställ dig rakt upp. Vet du vad? Okej? Okay? Äg det. Det är okej. Okay. Det här betyder någonting. Det är därför du gråter. Jag har inte vattenfast mascara. Det kommer ja, men jag brukar inte heller ha det. Det är lugnt. It's a lot. Det är så här, Ella. De har ett bra instrument, men just nu så är det så att det här instrumentet känns som när några strängar gått sönder och man skulle bara sätta fast dem igen så att det skulle bli helt. Mycket, mycket du behöver jobba på faktiskt, Ella. Mm. Mm. Ja, är du beredd att rösta? Mm. Ja, jag gillar inte att gråta. Nej, inte jag heller, men det är okej. Inte framför folk. Vi kan börja med det. Vet du vad, jag kan börja. Jag kan säga så här till dig. Att man gråter på det sättet du gjorde, det betyder att det betyder någonting. Och det är så viktigt. För det betyder att man är hungrig, att man är villig att jobba. Och för att du har den hungern och jag ser den potentialen, så kommer jag säga ja. Boom. Peg. Man får ha sina dagar där man gråter och allt sånt där. Men du måste lära dig bara gå in i en roll. Det är mitt mål. Men jag hör att du kan sjunga. Och det är någonting med dig. Du är som karaktär. Men du måste lova att du tar dig igenom det här. Ja. För det här funkar inte. Men jag ser någonting. Jag ser potential. Jag kommer säga ja. Så här.
Jag tror att du behöver egentligen bara erfarenhet. Det är det det handlar om. Du måste bara få göra det här några gånger och inse att du överlever. Så idag kommer jag säga nej utifrån vad jag har sett här och nu. Men det finns fortfarande en chans. Bagge är kvar att rösta. Så här. Jag har pendlat så mycket. Alltså jag har pendlat mot ja. Och sen så jag var ner på nej. Och någonstans är det så här att... det här blir jobbigt, säger jag. Jag kommer ta ett beslut som jag inte vill ångra. Men jag kommer faktiskt säga ja till dig. Men jag kan säga att det är knappt att du får ett ja av mig. För du måste verkligen visa i nästa instans. Så här, du är välkommen till slutaudition, fröken. Och kom ihåg alla, du måste separera på vem du är och det du gör. Och så måste du titta på oss. Gör inte det nästa gång så kommer du... Jag kommer titta i rakt ögonen. Du kommer bli så obekväm. Jaha. Okej. I was always way too young to be that good at growing up. Greta, alltså hennes ton. Alltså jag älskar den. Really. Hej. Hur mår du? Nej, jag är jätteglad över det här. Jag är bara mycket känslor. Och oerhört besviken på mig själv. Now I can get some. När jag hörde Ella sjunga, det känns lite annorlunda. Jag kände att det var en liten superstjärna där inne som bara behövde en liten push. Men du, jag är svinstål. Du bara köra på. Puss, puss. Hej.